Come on, Danny! Come on, Danny! Han fick en varning där, det var för han boxade han i huvudet efter. Kom on, Danny! Vad händer nu? Come on, Danny! Come on, Danny! Han måste ta med benen, alltså det blir inte bra när han använder händerna, det var. Det är ganska jämnt, tror jag. Is this the first round, sir? I guess so, yeah. Coming on the second round. This is the second coming on now, yeah. Come on, Danny! Come on! He has to swallow them a couple of times, I think. Yeah. Come on now, Danny! Come on, Danny! Come on, Danny! Come on! Yeah, come on! Nice, come on! Oh! Good boy. Yeah, Danny! Yeah. Yeah. Nice, come on! Come on, Dan! Let's go! Yes! Come on, Danny! Vänd dig på andra hållet nu. Vänd dig på andra hållet. Vänd dig. Ja, precis det jag sa. Well done, Danny. Nu gör det bra. Come on, Danny! Han sparkar honom i ryggen.